Och där kom regnet. Hinner du klart? Vattensprudan, ja. Vad gör ni, Sebastian? Vill du ta kameran och visa? Ja. Han tar bort sånt där. Och varför gör han det? För att vi ska sätta på den där. En AC. Så tagit bort en taklucka fick vi offra. Eller hur? Hur ska du dra in strömmen här nu med då? Ja, men jag lägger väl den i... Ja, jag får se hur jag gör. På något sätt löser jag det. Det är så? Ja. Det är tredje husvagnen du sätter in AC nu, va? Ja, precis. Det är ju nästan rutinerat. Det går på rutin. Ja, inga konstigheter. Och sen var det solpaneler jag hade som önskan med. Ja, vi får lösa det då. Ja, det låter bra. Vad ska du göra? Jag ska starta det, testa. Spännande. Jag ska se om jag kan vända på den här. Det ska man ju kunna göra. Där får vi vänja oss vid, Andreas. Man ska ju vara med här och filma. Nu ska vi testa vår nya elstolpe. Elväska, elverk, elmanick. Många namn. Eller hur, Andreas? Ja. Förra lånade vi ju ett elverk. Ja. Från Biltema som var på... Vad var det på? Ja. Hur mycket var det på? Jag vet, det var på 1000 watt. 1000 watt. Och det här har vi köpt och det är på... 2500 watt. Men vi kan köra kontinuerligt på 1900 tror jag. Okej, och det innebär att vi kan tvätta. Ja, vi kan köra AC, vi kan värme, ladda batteri, ladda data, telefoner, göra lite av varje. Se på TV. Fast solpanelerna har vi också. Ja. Ja, och de driver batteriet. Så de driver lampor, data, telefon, TV. Ja. Så, och kylen driver vi på gasol, så vi klarar oss helt själva. Yes. Så det är det som är wild camping. Då är det... Det blåser lite. Då ska den stå så. Och så ska den så. Är det smidig väskan då? Oj. Det var luft. Så ska den. Och så ska den vara... Kåken ut och så testa på. Okej. Vad lätt det var att starta. Ja, och så här låter det när man har det igång. Så att vi brukar parkera det en bit ut i skogen. Men sjukt smidigt för ändå att ha el mitt inne i stan. Jag tänkte den kan ju gå lite på så att den kör in sig lite. Ja, häftigt. Sen har vi satt på soppanelerna. Du tänker att jag alltså ska komma upp på den här. Nu ska vi se här. Oh, det går ju inte. 165 watt. Och så är AC:n bredvid. Så nu börjar vi bli laddade. Andreas har grejat och kopplat in, så vi har fått en
AC. Spännande. Det går. Det går. Är du lycklig nu då så du kan stå i skogen och köra AC? Ja. Det var det som var planen med det stora elverket. Jag tjattade om det lilla elverket och du vill ha ett större. Men det var också för att vi har strömavbrott här hemma ibland. Och vi bor ju på Vischan, så att ibland är det ju strömavbrott upp till dygn. Och då är det rätt käckt att kunna ha ett elverk. Att få värme och sånt då. Ja, men då kör jag igång och börjar packa nu då. Novis, hjälper du pappa att packa? Den ska inte med, Emilion. De ska vi inte ha med. Nej, vi ska inte ha med dem. Vi ska inte ha med dem. Vem ska ha den, tänkte du? De är över. De har vi när vi har extra barn hemma. Men om de har inte kvist och klockan då, då måste ni ha dem här. Nej, nej, älskling. Vi har cyklar med. Vi har, den stora cykeln ska med. Så lägg tillbaka den. Vi har cykeln med oss den här gången. Men det var väldigt smart tänkt och det att vi skulle ha en kickback med oss. Ifall någon kommer bort med GPS-klockan så vi kan hämta er. Men du, kolla här. Suppen som vi har här. Den ska med. Så den ska vi ta ut och rulla ihop. Jag behöver rulla ut. Ja, skrapa inte sönder utan du får försiktig med den. Det känns att vi ska ha med oss den trägrejen som att ställa kickbiken. Ja, det är nog rätt smart, ja. Alltså kickbikesparkeringen. Ja, just det. Men det här var ju bra att ha i bussen nu då, i och med att vi ska ha cyklar bak så kan vi inte öppna bagagen efter vägen. Eller vad säger ni, barnen? Och så har vi med oss snorklar till allihopa. Simglasögon, Novis, du har ju till och med egna. Eller hur? Mamma, jag lägger det här, Det mesta har kommit till kabel förresten. Asså? Ja. Då får vi ta den vägen då. Ja. Vi tar den vägen. Kan du gå ur bilen nu, snälla? Vet ni vad? Om ni tar av hjälmarna så går ni hämta hjälmarna på trappan. Så vi inte glömmer att plocka med oss hjälmarna för då kommer vi inte kunna använda cyklarna. Vet du vad, den kommer nog flyga fram där, Miljan. Där kan det här, där är en perfekt hylla för din hjälm. Det här var perfekt. Hittar du några hjälmar, Novis? Ja. Här har vi skaljärten. Här är hjälmar. De kan ligga där dörren. Och sen har vi snorklar. Här har vi en kickback som inte är utbyggd. Ta vattstycken och välja. Ja, då ska vi se om vi har fått någon ordning här inne. Vi har tvättmaskinen med oss. Och sen har vi bäddat alla barnens sängar. Det är liksom klart. Så nu när vi har extra barn med oss så kommer ju Sebastian ligga här uppe som vanligt. Felicia och Emilion. Och här ligger ju Evelina. Så att denna turen testar vi att Novali ligger skaffades med henne för den här sängen är störst. Och här uppe ligger Alex. Normalt sett så ligger ju Novali i resesäng men nu tänkte vi ha den till extra stjärnan. Här har vi med oss extra kyl den här gången. För det är lite jobbigt med dricker när man ska på Öland. Det är så dyrt där så jag brukar bunkra. Sen har vi packat barnens garderob. Och då har jag strumpor, sockar, kalsonger längst ner i backen till alla de små barnen. Sen är det Alex, Bobo, Emilion, Novali. Och så har vi kepsar. Ja, lite haklappar och diadem och sånt. Och här uppe har vi extra stjärnan. Och sen är det Felicia som har två hyllor. Evelina har två hyllor. Och där nere ska det stå en back med deras ja, kepsar och sånt. Handduken har vi inte lagt in än. Här nere har vi leksaker.
Där har tjejerna inte packat in något. Ni ska inte ha några leksaker med er. Jo, jag har packat med en väska. Men här är de små barnens leksaker. Här uppe har jag mina kläder. Och här har pappan sina kläder. Vi har packat 5 dagar sommar. 3 dagar kallt väder. Beroende på om vi drar uppåt i landet. Det vet man aldrig. Jag har pyjamas på mig. Och så får vi köra tvättmaskinen flitigt. Eller hur? Mina kläder torkar. Du har ju nattkläder på dig. Nej, mina kläder torkar. Shorten är ju blöta. Jaha, och vi ska ju åka nu tänkte vi. Redan? Ja, jag ska ta med mig plimodin. Klockan är 11.49. Det är inte redan. Vi ska ju ärna på vägen. Jag ska ta TB-spruta. Vi ska handla och... Vad det gör. Är ni taggade då? Ja. Är ni det? Ja, nu har vi med oss då. Kickbikes. Cyklar till mig och pappa. Ja. Vi har med snorklar till alla. Vi har med hjälmar. Hjälmar. Badleksaker. Flytvästar. Suppen. 2 barnvagnar. Varav en cykelkärra då. Och sen har vi med elverket. Ja. Nej, men jag tror att vi har koll på läget, Miriam. Vad tror du? Laddare. Så. Vart sover du, Miriam? Kommer du ihåg det, eller? Här. Där är din säng. Har jag bäddat. Och Novis, nu får du sova där. Ska du sova nu? Nej, jag vill sova här. Ja, det är din säng. Men jag tänkte att bebisen får låna den nu. Bebisen sova den. Hon får låna den. Och så får du sova med din stora syster. Ja. Det blir mysigt. Ja. Ja, du är så snäll som lånar ut din säng. Och så... Ja, här duschen. Här är duschen, ja. Där brukar du duscha. Det är bra. Ska vi lägga in handdukarna här i handduksgarderoben? Ja. Och då har vi ju hyllor här, så vi lägger ju 2 handdukar på hylla. Ja. Och då tänker jag... Mamma och pappa längst upp, tänker jag. Nej, den kan du ställa på golvet. Så. Så lägger vi dem 2 och 2 hela vägen ner. Så är vi av med dem, va? Vad vill Andreas ha? En öl till maten, va? Ja, tack. Kan du sätta den i köttet? Nej, den står. Tack så mycket. Så, gubbarna. Varför skäller de? Nej, jag har den inne och inne. Ja, farmor har gjort. Och farfar. Och farfar har ju kött och majs. Och farmor har stått här och gjort egen potatis. Jag är så goda kramar jag får. Jag är så goda kramar jag får. Bortskämda dagen innan avresa på semester. Ja. Är hovarna ute nu då? Ja. Men jag vill inte ha den här till. Nej. Andreas? Ja. Packade vi inte husvagnen? Ja. Packade vi inte husvagnen? Ja, men jag letar efter lite grejer. Så de har monterat ner hela soffan? Ja. This
crazy. Hej pappa. Hej. Hey. Vad sa du? Får vi plats? Ja. Jo. Det var så. Ha? Jag tänkte nu ska du ut mot kringen helt plötsligt. Det gör du aldrig när vi kommer. Nej, ja, men jag vill ju räcka lite. Du vill räcka ja. Lite. Är du lite mer stressad när jag inte är i samma bil? Lite så. Men jag tänker att jag kopplar upp mig så ligger jag bakom. Frågar du nu om två bilar? Ja, men vi får lasta av och sen köra ut en bil. Och det är gratis att stoppa ut sedan. Ja, men det var ju käckt. Då kör vi ut tiden ja. Sen då. Ja. Ja, men då ligger jag bakom dig in. Andreas, då ligger jag bakom dig in. Ja. Så ringer du upp mig så, jag, så du har koll på rumpan där på utgången. Vad gör du? Men alla sitter i bilen här. Väntar ni på korv eller? Nej. Miljon? Nej tack. Nej tack? Men min mage är full. Full av vadå? Kakor då eller? Ja. Men vi grillar ju korv här nu. Men vi går i bilen. Min mage är full. Men det här var det slappaste. Han är bilen som sittplats nu. Spelar. Mm. Alex, har du någonsin? Är du pappa nummer ett? Ja. Nu har vi landat på High Chaparral. Första kvällen. Och det är dags för kvällskorv. Är det någon delikat korv? Du, jag tittar lite ens på förpackningen faktiskt. Du litar på mig? Ja, Herryda Karlsson vet jag att det är. Ja, jo men det är det. Och Uddevallare. Uddevallare, just det. Ja, lite västkust där. Är det vanlig, är det ost och bacon eller? Ja. Och sen var det chorizo. Ja. Och det var också Herryda. Mamma, jag är uppe lite. Vänta, backa lite. Ja, men, nej, jag kan filma. Ska du filma? Ja. Kan du hålla hårt i den här då? Ja. Mm, okej. Okay. Håll hårt. Hej, hej. Det är filma. Filmar du mig nu? Ja. Ja. Det var det. Man får röra den sakta. Ja. Ja. Ska du gå till bordet då? Ja. Ja, gå sakta då. Annars så blir det så himla, annars blir man ur. Ja. Ja. Vad ska vi göra nu då, Novis? Mamma, jag ja, men jag är rädd att du tappar den. Jag är lite rädd om den. Du kan inte filma så nära, det blir bara fuktigt. Mm. Jag tror vi ställer ner den här nu.